Sådär. Då ska jag bestämma H av a så att H av två stycken A är lika med tre. Okej. Okay. Så eh, hur löser vi det här då? Ja, då undersöker jag först H av någonting här. ska vara lika med tre. Så det jag bestämmer det är att jag bestämmer vilka, vilket värde som två A har. Så om vi gör det, så tittar jag på H av någonting här, ska bli 3. Så undersöker jag var jag har H av någonting. Och det är den här blå kurvan. Så var har jag 3? Ja, det har jag där. Horisontell linje här. Då får jag två stycken skärningspunkter. Den första skärningspunkten, den är vid 0. Så H av 0 är lika med 3. Och så sen så skriver jag här borta H av 3. Det är också 3. Och Om jag vet nu att H av 2A är lika med 3 då måste den här nollan vara detsamma som 2A. Alltså 2A är lika med 0 delat med 2 på båda sidor så får jag att A är lika med 0. Sådär. Och så gör jag likadant här. Då tittar jag H av 2A. Det skulle ju vara 3. Alltså måste 3 vara lika med 2a här. Så 2a är lika med 3. Dividera med, 2a på, förlåt, dividera med 2 på båda sidor så får jag att a är lika med 3 halva. Det vill säga 1,5. Så. så jag får fått två värden för a. Så jag får h av 0. Vad är det för någonting? För jag skulle bestämma h av a och A kunde vara 0. Så H av 0. Då går det och läser av funktionen Hs värde vid 0. Det är 3. Och så sen skulle vi få ett till värde här eftersom A också kunde vara 1,5. Då tittar jag 1,5. Det har jag här. Då går jag och läser av vad jag har det. Och det är lite mer än 5 men definitivt mindre än 6. Hälften. Det är 0,5 och det ligger där någonstans och den här kurvan är lite närmare. Så jag skulle bedöma den som ungefär 5,3. Så svar. Mina svar blir H av 0 är lika med 3 eller H av 1,5 är ungefär lika med 5,3. Det här är mina svar.